Hallå, hallå. Jag har precis tagit in mig till hjärtat utav campingområdet. Och som ni ser så är det sjukt mycket tält. Och det är otroligt mycket ungdomar. Och många av de här är arbetslösa idag. Och nu har jag faktiskt hittat två stycken vänner från Uppsala som självklart ska bidra med sina strumpor. Det är Tilde och Van der Meijden. Så det är fantastiskt att de stödjer kampanjen. Men sen är det också så att Fredrik Reinfeldt har ju sagt att ungdomsarbetslösheten är en konstruerad synvilla. Vi har faktiskt hittat en kvinna här som är arbetslös. Ja. Vad heter du? Elin. Hon heter Elin och hon finns på riktigt. Och jag ska visa det nu. Ser du det, Fredrik? Jag finns. Hon finns på riktigt. Så gör som vi. Stöd kampen mot ungdomsarbetslösheten. Och gör det nu.